Sin. Bra boll, Tjecki. Bra spelare! Bra spelare, grabbar! Skott! Bra skott! Passning, grabbar! Passning! Robel! Nej! Saffa, kom igen nu! Då checker! Du tar i mitten, du var helt fri flera gånger. Ja, det är skitbra. Så det var bra pass också mot Saffa. Thank you.
straffa. Du måste göra mål snart. Naska, han kommer hugga dig. Men det var synd, du hade för mycket att tänka. Du vet, du tänkte. Ja, det är svårt alltså. Nej, jag ser sen. Vad är det för boll? Är det ballongboll eller? Det känns som... Du ska passa in det där. Ja. Det känns som att det är ballongboll typ. Man skulle bli fett sitt i. Hoppa så! Bra checki! Ja, det är bra. Ja, de är inte dåliga heller. Det verkar vara en kul match att spela faktiskt. Så man slappar inte av någonting nu. Bra Martin! Martin är grym. Ja. Det är så kul för han också när det är jämn match. Pressa grabbar! Officiellt så backar man skjuter. Nu ja! Uff! Mycket bra skickor! Han dömer mot oss, domaren oss. Mycket så! Staffan, du har in den här! Leden i mitten! Det är så svårt! Shit! De är positiva i alla fall, vi tar det här. Va? Jag vet inte vad det är. Vad är det med mål? Martin inte har en gåfen. Martin inte har en gåfen. Ja, där är det gula. Bra då. Bra. Aj, aj, aj. Det är rätt Igor, det är helt rätt! Kämpa i mitten nu! Bra Safa! Skjuta lite! Skjuta! Äntligen! Assist! Way, assist! Du kan slappna av lite. Uff. Ja,
Va? Det räcker som assist, det som du gjorde där, eller? Jag vet, om man petar innan så... Nej, det var alltså självmål, det var han som petade in det. Jaha, jag vet inte. Vi får se vad... Ja, Sebbe... Vi får se vad jag säger sen, det ser vi sammans. Gå andra sidan, Sebbe! Ja, bra! Vad kör jag på? Det är en och en halv kvar. Okej. En och en halv kvar. En och en halv kvar. Vi jobbar vid sista minuten, men kom igen! En kvar. Kolla Adem! Där! Spela gubbar! Nej, du hinner, du hinner! Hej! Det är bra Adem! Kom igen Sebbe, här är din, här är din! Bra Sebbe! Jobba grupp, ge två stycken! Shit ass, snabba fötter. One man show, ja. Någon försökte men vi gjorde det på riktigt. Och dansken, kom igen nu. Sebbe, jag gick och fyra viska. 4-4, kom igen dansken. Oh! 4 mål på 4-4. Alltså vad fan. Dansken hade skrivit på det om han hade missat. Målvakten! Det ser ingenting!